vi visa vår lägenhet som vi har här. Vi börjar med köket. Blått ljus. Här har vi bara en vattenbryggare. Kokare. Spisplattor. Brödrost. Kanske ska öppna kylen också. Gårdagens soppa där. Våran fridge pack. Vet inte, vi dricker väldigt mycket cola för tillfället. Pesto. Ja. Så har vi toaletten. Tändare. Det går inte att spola. Jag kan visa. Det händer inte så mycket. Så man får ta den här och fylla med vatten istället. Hjälpa i. Det övriga rummet. Vardagsrum, sovrum, matsal. Vi har en dubbelsäng / soffa. Som vi delar på. Fan, David får inte ut den nu. Jo, Lisa. Ja. Skitsamma. Jag vet inte riktigt hur den funkar. Det är lite så här. Ibland går det, ibland inte. Tror du det sänder den nu då? Nej, tror du. Nej. Här var lite smått pyntade väggar. Bara ett skrivbord. Här är min vägg. Här är vår garderob. Väldigt check. Här har vi duschrum. Allting är väldigt blått. Och det är ungefär allt. Så nu vet ni exakt hur den ser ut. Hej då!